kör bara Vicky Stickus. Yes, vi kör dubbel, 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 dubbel. Nej, jag gjorde inte. Varför gjorde inte jag för? Ja, jag är han som sviker gruppen alltså. Ja, det är så jävla trevlig känsla att veta att man är den svaga länken. Bra, Mimic, jag gillar din stil. Bra. Så jag skrämde du bort den. Det där är on you, det där, Mimic. That's all on you, brother. High five. Sword five. Kling! Nu vet jag inte vart han är, så nu blir jag träffad i ryggen. Vi gör så här bara, vi dodgar lite. 3, 2, 1, dodge.